har väl inte undgått någon att vi firar Alla hjärtans dag här i Nyhetsmorgon denna morgon, denna sinnlighetens och kärlekens högtid. Och därför ska vårt måltidshistoriska inslag denna gång handla om just mat och kärlek. Kärleksmat, helt enkelt. Och den som vet allt om det här är Rickard Tellström, docent i måltidskunskap. Välkommen hit. Tack så mycket. Har du uppfyllt dina plikter idag? Ja, inte riktigt. Det får nog bättras på under dagen, det kärleksfulla inslaget. Ja, men det väntar långskälkade rosor och sockrade geléhjärtan någonstans kanske. Kanske. Du brukar alltid utsätta mig för någon sån här förfärlig quiz i början, så att vi drar av plåstret. Ska vi börja där? Vi drar av plåstret och idag är matquizen, den handlar om faktiskt kärleks- och alla hjärtans dag-uppvaktningar. Vilken är äldst av de här i svensk matkultur? Vi har geléhjärtan på A, sen har vi chokladkartongen på B och sen har vi valentinbakelser eller alla hjärtans dag-bakelser. Vilken är äldst i denna trio? Ja, och då är det ju alltid bra att känna sådär och så bara slå till. Jag har en gissning, jag tror inte att det är A. Och inga geléhjärtan, nej. Nej, inga geléhjärtan. Nej, faller inte om. Ens de sockrade, även nej. Om de förstås är väldigt goda. Jag tror att det är C. Nästan rätt. Det vill säga fel. Egentligen så var de faktiskt nyast C. Valentinbakelser, det är det flärdfulla 90-talet, postmodernismen liksom. Chokladkartongen, 1920-tal. En sån där tidig utveckling av konfekten, det billiga sockret, kakaon och sen också de snygga förpackningarna. Liksom det är industrialismens ideal att vi ska kunna köpa saker och ting i glansigt papper, guldpapper, hjärtformade kartonger, fyrkantiga kartonger. Mm. Ja. Sen kommer då hjärtanen på 1970-talet och de här gelégodisarna, de kommer faktiskt redan på 1910-talet. Mm. Först är gelékrokodiler, lite större faktiskt. Och sen på alla hjärtans dag? Nej, överhuvudtaget. Och sen så segarotter på sent 40-tal och sånt. Och sen på, egentligen kan man väl säga att där alla hjärtans dagsfirande som vi nu ska fördjupa oss i, det drar igång efter kriget. Ja, jag hade helt fel, men, På jag kan trycka i mig allt det där tror jag vid lämpliga tillfällen. Men du, det här med Alla hjärtans dag-firande då, hur länge har vi firat det i Sverige om man säger så? Ja, det är en ganska modern tradition, 1950-tal kan man nog säga. Och Alla hjärtans dag är ursprungligen inte den 14 februari, utan det är faktiskt den 24 februari. Och det är skottårsdagen. Eller den historiska skottårsdagen. Idag är skottårsdagen den 29, men den var den 24 förut. Och då får alla så att säga fria, även kvinnorna i förhållande, kunde då fria till sin man. Och det kunde man göra då på skottårsdagen. Den kallades därför Alla hjärtans dag också. Men sen då på 1950-talet så började vi plocka in från, gissa, USA förstås. Filmerna förstås. Ja, där vi har de här liksom festdagarna, morsdag i början på 1900-talet, farsdag och så kommer Alla hjärtans dag. Och då tar man in den traditionen i Sverige. Och då går det så att valentinfirandet korsar sig med Alla hjärtans dagfirandet. Mm. Och så blir det att allting förskjuts till den 14 februari då. Men Valentin då? Sankt? Ja, Sankt Valentin. Det är ju en av de här katolska helgonen som vi då firar här i detta protestantiskt sekulära Sverige. Ursprungligen en, ja, här har vi en liten bild av Valentin som vigde ett kristet par på 260-talet och blev för detta då dödad och därmed martyr. Och så uppstår då den här myten mellan Valentin och kärlek, alltså hur de också då kommer upp. Men det stora valentinfirandet, det är medeltida. Där blir liksom också att i anglosaxisk tradition så har vi något som heter Sweetheart's Day. Det är den 14 februari då i England och USA. Och det är den dag då man ansåg att våren började och fåglarna fann sin partner för den kommande säsongen, så att säga. Men man firar inte de här dagarna var för sig nu, om man säger nej. Så? Eller? Nej, utan numera så är det ju samman, hop
inknölat i vår svenska tradition förstås. Du, eftersom det är ändå en kärleksfull dag och folk kanske tänker lite extra på vad man lägger på tallriken, så finns det någonting. När man säger kärleksmat så pratar man om afrodisiaka. Ja, absolut. Afrodisiaka eller afrodisiakum. Det är då mat som ska frambringa kärlekskänslor efter då den gamla gudinnan Afrodite. Mm. Och där har det då funnits idéer om att äter man den här maten så kan man få sin motpart att bli intresserad av en. Ostron är förstås en sån, och den hänger ihop då med att ostron ska då se ut som ett kvinnligt könsorgan. Aha. Och sen så har vi då det manliga könsorganet, och då har det ju förstås varit då sparris som har varit det. Chili i en annan sån här då hetsande, överhuvudtaget starka krydder. Saffran har också ansetts vara då kärlekhet som chili, brukar man ju säga. Ja, precis. Till och med någon filmtitel. Och sen så har vi här då sparrisen, som ger då att tanken att äter man den så får man tillgång till den här kärlekskraften. Sen har vi ju förstås också detta med choklad. Därav då choklad och chokladkartonger på Alla hjärtans dag. Det är mörk choklad, sägs det. Ja, det är ju då för att det ska då frigöra ett ämne i kroppen, serotonin. Och det ska vara ganska lika kärleksruset. Men man kan väl misstänka att man måste äta ohyggliga mängder choklad om man ska få att gilla någon som man i grunden inte tycker om. Det är liksom, det är förmodligen inte. Men du kanske passar bättre med någon sorts kärleksdryck då? Finns det sådana? Ja, kärleksdrycker är ett sådär återkommande tema i litteraturen genom historien. Och överhuvudtaget har vi det här med drycker ska kunna göra oss mycket bättre. Vi har kraftsmoothies här idag, och du ska dricka energidrycker, och vi har mirakeldrycker. Men just kärleksdrycker då, det har varit champagne förstås, och överhuvudtaget drycker som är lite exklusivare. Och det är väl kanske den känslan som man vill komma åt i det hela. Vi har också såna här preparat som man har kunnat äta genom tiderna. Jag tänker då på spansk fluga, som är en skalbagge, en grön skalbagge som man malde ner till ett pulver. Här har just det, där spansk har fluga. Ja. Man malde den till ett pulver? Ja, och så ska man då få den som man vill ska bli förälskad i att äta det här. Och då blir den över öronen förälskad i en då. Och problemet var bara det att den här är giftig också. Man blev förgiftad, och till och med dödsfall finns rapporterat. Den här var ganska populär på 1700-1800-talets början. Ja, men nu kanske man låter den här spanska flugan vara. Ja, men idag så har vi ju ett ganska stort dejtande. Jag tänker med olika appar och första mötet. Så då kommer vi in på datingmaten, som också är ju en typ av kärleksmat. Och frågan är, vad ska man då bjuda på vid en första dejt och så vidare? Och det finns restauranger som har specialiserat sig på bra datingmat. Ofta är det mat som man ska plocka från ett gemensamt fat. Vitt vin och räkor är en klassiker. Ja, den är bra, men det är nästan träff nummer två. Om vi pratar träff nummer ett så måste den vara så begränsad så att man kan avbryta den om man finner att den här partnern eller den här personen ingen vill ha till partner. Så att ofta är datingmat lite enklare och den mycket snabbare. Det finns ju så här speed dating, så det kanske är bra med rätter som går väldigt snabbt. Ja, absolut. Ja. Hjärtformade våfflor får man väl också anse kanske idag. Ja. Kanske kan det vara någonting att göra hemma. Ja. Att just utnyttja det här våffeljärnets olika hjärtan och fylla med antingen söta eller för den delen salta tillbehör. Ja. Har du mer tips på bra datingmat? Ja, men jag skulle vilja slå ett slag för att plocka från det gemensamma fatet. Det är mezzebord, tapas, men också faktiskt en kopp kaffe och en kaka. Det är precis lagom längd på ett sån måltid, och man kan liksom se om det kanske blir en middag efter kaffet och kakan. Frågan är liksom också det här, när man träffade sin partner som vi alla har gjort vid något tillfälle. Då är det frågan om, vad var den första måltiden? Mm. Vad var det man åt ihop? Och vad var det första man lagade sen hemma? När man bjöd hem och liksom ska visa upp sin kokkonst.
Då minns inte jag mycket av detta, kan jag säga. Så det var ju säkert en restaurangbesök. Men en semla, skulle det vara något, tror du, för en första dejt? Ja, den har ju nackdelen att den är lite kladdig och besvärlig att äta. Men kanske en minisemla kan vara någonting att fördjupa sig i. Tack så mycket för denna lektion. Nu ska jag över till Hilda Kirchhoff som vann Hela Sverige bakar, som faktiskt har gått på en skola där du en gång har varit lärare. Men inte samtidigt, annars hade vi kunnat fråga ut dig lite hur hon var i klassen och så. Tack snälla! Tack.